Ja, vi fortsätter nu med ett exempel där vi har en funktion. Y är lika med parentes 2x plus 3 upphöjt till 2. Och vi ska bestämma dy dx. Och det här dy dx, det är ett annat sätt att skriva y', alltså derivatan. Så vi ska alltså derivera det här uttrycket och se att det här ser ju inte alls ut som det var gjort tidigare. Och då kan man faktiskt lösa det här på två sätt. Och vi ska börja med det mest rätt framsättet på något sätt, att liksom bara tokräkna på och så kommer vi fram till mål. Det här är ju en kvadreringsregel, så det vi kan börja med är att utnyttja kvadreringsregeln först och sen derivera. Så ska vi se att då känner vi igen saker och ting. Först får vi ju 2x upphöjt till 2. Sen har vi plus, eftersom det är plus där. 2 gånger 3 gånger 2x. Och sen plus igen 3 upphöjt till 2. Så att y är lika med, den här blir 4x2. Det här blir 12x och sen blir det plus 9. Och då säger vi, men det här ser ut som de polynomer vi har deriverat tidigare. Så när vi då deriverar dy dx, så blir det här då 2 gånger 4x, minska exponenten. Och den där blir då plus 12 eftersom x försvinner. Och plus 9 där, den blir lika med 0. Så att här har vi alltså 8x plus 12. Det andra alternativet är att vi deriverar på ett lite annat sätt. Y är lika med 2x plus 3 i kvadrat. Och det är att vi gör så här, att vi tänker oss att vi deriverar upphöjt till 2. Hur fungerar det då? Jo, men det blir 2 gånger. Och sen får vi då den här parentesen 2x plus 3. Vi har minskat exponenten. Men sen måste vi titta inuti den här. Och så tänker jag, ja, men vad blir det om jag deriverar den där då? För det ska vi multiplicera med. Skriver gånger här. Den här blir ju 2 kvar av. Deriverar vi en 3 så blir det 0. Så vi ska multiplicera med 2. Så alltså, vi tänker, vi deriverar upphöjt till 2 först. Behåller parentesen. Sen när vi har deriverat den så tittar vi på vad blir det om jag deriverar det som står inne i parentesen. Och det ska multiplicera med en gång till. Och det kallas för inre derivata. Och multiplicera ihop allting det här så får jag det till 2 gånger 2 gånger 2, 8x. 2 gånger 3 gånger 2 plus 12. Ser vi att det har varit samma sak. Och då är jag klar. Så antingen utveckla parentesen, då känner vi igen det här med vanliga deriveringsregler. Eller så tänker vi oss att vi deriverar först den här upphöjt till 2 och låtsas som att parentesen bara hänger med. Och sen när vi har flyttat fram tvåan, minskat exponenten, så tittar vi, ja, vad har vi derivata på det som står inuti parentesen, multiplicera med det. Två sätt, samma svar.